Jag har precis tittat på Dokument utifrån. Det handlar om massmord på insekter. Tyvärr så somnade jag flera gånger. Jag konstaterade dock att det var en väldigt påkostad dokumentär. Självaste hovförvillare Ann Hedemo är anlitad för att ingjuta trovärdighet i propagandan. Man menar att en variant av nikotin skulle vara orsaken till denna massdöd av insekter som bara verkar ske i Västeuropa. Märkligt att det bara är Västeuropa. Alla som körde bil på 90-talet har visst bekräftat uppgifterna. Alors quand on était gamin, qu'on partait l'été en vacances sur les routes, on pouvait pas rouler deux heures sans qu'il faille s'arrêter pour nettoyer le pare-brise, il y avait des insectes partout. Aujourd'hui, ça a complètement disparu. Borde inte åtminstone de kvarvarande 25% fastna på rutan? Att det är så har en tysk studie bekräftat. Att det är hur? Att alla vet att man inte behöver stanna lika ofta för att rengöra vindrutan? Sedan 1990 har 75% av massan av alla ryggradslösa djur försvunnit från Västeuropa. Sedan 1990 har 75% av massan av alla ryggradslösa djur försvunnit från Västeuropa. Varför talar man om att massan hos djuren försvunnit? Innebär det att de finns kvar, men väger mindre? Djuren har försvunnit. Betyder det att man inte kan hitta dem? Eller att de inte finns längre? Varför har detta endast inträffat i Västeuropa? Används inte giftet i resten av världen? Insekter tillhör gruppen ryggradslösa djur, men i gruppen finns även djur som sniglar, maneter och snäckor. Varför väljer man inte att tala om insekter istället? Frågan är om inte människorna bakom den här dokumentären är de enda ryggradslösa djuren i sammanhanget. Och till följd av det är samtliga näringskedjor under hot. Gruppen ryggradslösa djur utgör troligtvis 97% av alla djur på jorden enligt Naturhistoriska riksmuseet. Det innebär att över 70% av allt liv i Västeuropa har försvunnit. Trots det så är samtliga näringskedjor bara under hot. Det måste ändå sägas vara ganska milda konsekvenser av att en så stor del av allt djurliv är utplånat. Behöver vi ens då 97% av allt liv på jorden? I vattnet försvinner fisken och i luften fåglarna. En stor del av ansvaret bär neonikotinoiderna. En ny klass enormt kraftfulla bekämpningsmedel som dök upp på marknaden under 90-talet. Jag vet inte, men kan det ha att göra med vindkraft, 5G, genmanipulerad gröda eller kanske gifter i atmosfären? På något sätt tänker jag att det kanske borde undersökas i alla fall. Vad tycker ni? Skriv i kommentaren. Nu ska vi höra vad han som kanske har rökt hela livet säger om faran med nikotinet. C'est une révolution quelque part agricole. Très pratique pour les agriculteurs parce qu'on a un produit qui est extrêmement efficace et du tout. They say they kill pests, right? Här är killen som ska betraktas som han som resonerar sunt och som står på medborgarnas sida. But none of them says they'll kill every insect that's out there, including your butterflies and bees. Det verkar ju otroligt dumt att utveckla ett bekämpningsmedel som är dödligt för 97% av allt liv på jorden. Dokument utifrån om massmordet på insekterna. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensoo.